Nummer 107, Filip Svanberg, Kungsbacka, Blue and Yellow. 63, Simon Vanrop, Märsta, Team BMX Sweden. Och sen har vi nummer 44, Douglas Poppelstam, Märsta, Project 37. Nummer 270, Robin Gunnarsson, Orion. Nummer 18, Kim Vedin, Märsta, Team BMX Sweden. Nummer 254, Ludvig Forsell, Ingelholm. Och nummer 87, Linus Elin, Märsta, Team BMX Sweden. Det är Filip Svanberg som håller täten här när vi går ut första kurvan. Och har ett par cykellängder bak till Linus. Aj, nu har vi... Är det Simon som går omkull i andra kurvan? Men vi har Filip Svanberg på första plats. Linus Solin på andra plats. Dogge på tredje. Och Kim Vedin på fjärde plats. Vi ser hur det går för Simon.